Hej och välkommen igen, det är jag som heter Nick Agrian. Eh, den här gången så tänkte jag inleda eh, delavsnittet, delkapitel som heter Exponential funktioner och logaritmer. Eh, det, var det är inte så mycket att säga egentligen, men jag skulle gå igenom lite om Exponential funktion och uh, logaritmer, vad har de för uh, gemensamt eller vad har de för förhållande. Så jag ska ta fram min skärm här som ni ser här nu. då. Den gröna är uh, exponential funktion med basen 10. Den andra, den röda, är grafen till logaritmen av x med basen 10. Som ni ser är att de speglar med varandra. Som jag skriver en här, nu då. Våra y är lika med x. Tänkte jag säga. Som du ser här, nu, den svarta är är som en spegel. Linjen, en spegel. linjen Det är viktigt att ni måste kunna här är att den här gröna fortsätter och fortsätter till vänster så att den närmar sig noll men aldrig blir noll. Så den här, eh, x kan vara negativ men aldrig f av x eller y blir aldrig negativ, den aldrig blir noll heller. Eh, i, I logaritmen som ni ser här också, är att x aldrig blir negativ men y kan bli negativ y kan bli negativ och x kan bli inte noll heller. Okay, så ni ser att det, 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 det nästan som är motsatsen till varandra, eller inverse av varandra kan man säga. Och ja, Jag ska gå igenom lite mer i detalj senare. Och När ska, ska man använda den här då? Till exempel en, en uh, exponentiell funktion har hela tiden så här, y är lika med. C multiplicerar med A upphöjt till X. Där C är det ursprungliga värdet. Alltså... Och sen A, när vi pratar om exponentiell funktion pratar vi hela tiden om procent. Procentuell ökning, så den här A är förändringsfaktor som ni har lärt er i i ett C och X är tid. I år om den inte, den inte säger någonting, så det här handlar om år hela tiden. och Y är en ny värde. Nytt värde. Så om vi tittar på det här nu, vi ska inte lösa den, men vi ska titta på, på eh, den här exempel. En stad har 50 000 invånare. Vi antar att invånarantalet ökar exponentiellt, det vill säga att den procentuella ökningen är samma varje år. När är folkmängden 70 000 om ökningen är 2% per år? Så Till exempel är det här nu då. Nytt värde är 70 000. Är lika med ursprungsvärde är 50 000. Multiplicerar med. Förändringsfaktorn ökar 2% per, per år upphöjt till x, det vet inte vi. Och det här behöver vi logaritmen för att lösa den. Men i fråga 2 har vi vilken årlig ökning så har vi 70 000 fortfarande. Här är fråga 1, och här är fråga 2. 70 000 fortfarande är lika med 50 000. Vi med A, upphöjt till 20. I, i eran box använder de X istället där av A. Eh, men vi använder A istället, just nu. Ni får ändra den. Och för att lösa den här så använder vi... Eh, vad heter det nu då? Eh, Roten ur. Eller vi använder rationella eh, exponenter. Så det är jätteviktigt att ni kan logaritmen och rationella exponenter, eller ruten ur. Andra ruten ur, 20 ruten ur eller sådana. Eh, det var på, på frågan så kan ni, kan ni använda logaritmen eller rationella exponenter. Vi kommer att se lite, lite mer om detta i, i nästa då. Eh, men den som jag skulle, att ni ska bekanta er mer är om Potenslagarna, eh, potenslagarna gick jag, jag igenom till um, en av mina genomgångar i Matematik 2b. Så jag ska inte gå igenom speciellt för, för dig som läser Matematik 2c. Men jag ska sätta in i samma eh, spellista så att du kan titta på den om du är intresserad att titta och kolla en gång till. Så säger jag lycka till för det här avsnittet. Det är lite annat. Det är modeller, eh, exponentialmodeller och eh, potensmodeller. Då. Eh, jag, har, ah, jag kan titta lite mer till nästa, då, nästa avsnitt. Men lycka till och välkommen till nästa. Uh, genomgångar hade gott.